Uppgift 15. Jossan uppskattar att kostnaderna för hennes bil varje år uppgår till 30 000 kronor plus 15 kronor per mil. Anta att Jossan kör x mil under ett år. Ställ upp ett uttryck som ger Jossans genomsnittliga bilkostnader per mil. Tar man en ekvation. Uttryck, så har vi ett uttryck. 30 000 plus 15x. Det här är totalkostnaderna per mil per år. Per år menade jag. Om man dividerar hur många mil har man här kört, så får man. Får man bilkostnad per mil. Så det här är per mil. Kronor per mil. Dividerar med en mil så får man. Ja. Kostnader per mil. B. Säger att Jossan beräknar kostnaden till 40 kronor per mil. Hur många mil kör hon då på ett år? Jossan beräknar kostnaden till 40 kronor per mil. Så har vi 30 000. Addar med 15x. Dividerar med x. Är lika med 40 kronor. Så om vi multiplicerar båda led med x, så har vi 30 000. Addar med 15x. Är lika med 40x. Varför därför den blir 1. Så har vi 30 000. Om vi adderar båda led med, subtraherar med det jag. 15x. Så har vi 25x. Och sen om vi dividerar båda led med 25. Så får vi x är lika med. Vi kan förenkla den här med 5 då. 5. Vi får inte använda miniräknare så. Har vi 6000. Dividerar med 5. Så har vi skriver här. X är lika med. 6 dividerar med 5 är 1. Och sen har vi 12. 1200 mil blev det.